Mitt namn är Christian Hedberg och jag håller på med parahockey. Svenska parahockeyligan startade efter att vi hade haft en massa prova på grejer. Och vad är nästa sak? Vart ska man ta vägen? Första matchen som man spelar ska inte vara på landslagsnivå, utan man måste skolas in. Och då blev det SPHL som blev den naturliga fortsättningen på våran prova på verksamhet. Idrotten har betytt jättemycket för mig. Den har dels gjort att jag kan leva bättre med min smärta. Det är egentligen därför jag håller på, för att bli smärtstillad. Jag är inte så intresserad av egentligen att åka runt och representera ett landslag, utan jag vill bli smärtstillad. Och dessutom så vill jag sprida idrottsglädje till andra människor. För att det är därför vi är här. Vi är här för att vi ska ha jätteroligt att spela hockey. De som inte har testat parahockey, så skulle jag säga, kom och testa. Det är jättekul. Framförallt så är det bra träning. Du får bollstabilitet och du kommer att hitta muskler som du inte trodde att du hade. Jag som är förlamad från naveln och neråt har hittat nya muskler som jag faktiskt kan ha användning av även i vardagen. När man kommer till hockeyn första gången så tror jag att man är jättenervös. För att man tror att det kommer att gå jättefort och man kommer att bli tacklad. Men så är det inte i verkligheten, utan snarare så är det så. Du måste ju lära dig att hantera din kälke. Och det är mycket fokus på det. Man kommer att ramla, det kommer man att göra. Men om man har kul medan man ramlar så är det helt okej.